Där har vi hela fika laget. Det här är ju free kills. Ej, det här är så fan. Jag kommer. Akta han är BKB, han kan fika oss. Eller vi kan, nej. Oh no. Help. Jag ändrar battle mode. Åh oh, jävlar, var det röd eller? Typ. Splash damage har dem. Hello corrupted. Då kan vi... Jag kommer. Eller ja, det står en devo i vägen. Get fucked, corrupted. Ey, ey! Free food, free food! Vad försöker han med? Get fucked, son. What kill too easy? Hey. Annihilation, annihilation, annihilation! Gå och stunna Adrian, stunna! This magma's way too good!